Slut bifalls detta, svaret är ja. Kulturutskottets betänkande 7, kultur för alla. Kammaren tar ställning till utskottets förslag. Punktvis, punkt 1, övergripande kulturpolitik. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 1 av Kristina Axén Olin med flera moderaterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Viktor Wärnick begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till kulturutskottets förslag i betänkande 7.1. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Kristina Axén Olin med flera M. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 1. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 213, ja 61, nej 27 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 4, kultursamverkansmodellen. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 8 av Katarina Deremar, Centerpartiet, dels till reservation 9 av Roland Utbult, Kristdemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 8, reservation 9. Finner att kammaren har bifallit utskottet, men Roland Utbult begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas motförslag i huvudvoteringen, reservation 8, reservation 9. Finner att kammaren har antagit reservation 8, men Tuve Skånberg begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 8 av Katarina Deremar C som motförslag i huvudvoteringen om punkt 4. Röstar nej för reservation 9 av Roland Utbult KD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för reservation 8, nej för reservation 9. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 31, ja, 19, nej, 251 avstår. Kammaren antar reservation 8 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 8 av Katarina Deremar C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 8. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 194, ja, 27, nej, 80 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 6, kulturpedagoger. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 10 av Vasilij Kitsoplak i Vänsterpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 10. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Vasilij Kitsoplak i BR-votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservation 10 av Vasilij Kitsoplak. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 10. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 279, ja, 22, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 7, immateriell kulturkanon. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 11, Bo Broman med flera, Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 11. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet. Sådär. Bo Broman begärde röstning. Jaha, då är det något som segar lite här. Men för all del, jag är inte den som är den, då har Bo Broman begärt votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Röstar nej för bifall till reservation 11 av Bo Broman med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 11. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 247, ja 54, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 8. Fristäder. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 12 av Anna Sibinska, Miljöpartiet. Bifalls utskottet, bifalls reservation 12. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Anna Sibinska begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 8. Röstar nej för bifall till reservation 12 av Anna Sibinska, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 12. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 288, ja 13, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut.